16 under Shekman Streto, Anje de Tol som är utelämnat, sorry. Ni har 12 där. 3, 5, 9, 15 och sen finns det ruta. Och sen finns det 33. Så om vi tittar här, då blir det 2. Då blir det 4, 6. Och jag undrar om det är också 8. Och sen blir det 10. Därför det är, den ökar med 2. Den ökar med 2 som ni ser. 2. Och sen 4, 6. Och sen, ja, då blir det plus 8 då. Det måste vara 23 där.